det här är varför vissa hudvårdsmärken kallar den också för att vara hudföryngrande. Därför är det nämligen jätteviktigt med hyaluronsyra, att du alltid måste Hej på er, mitt namn är Elvira, utbildad hudterapeut. Idag ska vi prata om ingrediensen hyaluronsyra och dens för- och nackdelar. Hyaluronsyra är ju förmodligen en av topp 3 mest kända hudvårdsingredienser någonsin. Den blev ju verkligen pangpopulär för några år sedan. Och då var det verkligen så att varenda produkt skulle innehålla hyaluronsyra för att kunna återfukta, vilket är just det den är känd för. Den blev ju verkligen känd över citatet att hyaluronsyra kan binda 1000 gånger sin egna vikt i vatten. Så den ska alltså kunna hålla fast 1000 gånger sin egna vikt med fukt i huden. För fukt är ju vatten. Och hudvårdsmärken började marknadsföra den här som aldrig förr. I serum, i krämer, i toners hittade vi nästan alltid hyaluronsyra. Det var nästan svårare att hitta produkter utan hyaluronsyra än med. Däremot så har man under det senaste året ungefär tagit upp en väldigt stor nackdel med hyaluronsyra. Nämligen att den är för stor för att kunna penetrera huden. Låt oss prata om just det idag. Jag tänkte att vi först ska prata lite grann om vad gör hyaluronsyra. Och hyaluronsyra finns faktiskt naturligt i både våran kropp och i våran hud. I kroppen så hittar vi den primärt i leder men också i ögonen. Där den egentligen ser till att hålla de här smörjda och återfuktade så att de blir lite lättare att röra på sig egentligen. Och i huden så hittar vi dem lite mer i ett djupare hudlager där den återigen ska återfukta. Och det är nog här som jag tror att den har fått mycket av sin hype ifrån. Nämligen för att den redan finns naturligt i huden och kan göra underverk där. Men hyaluronsyra som finns naturligt i våran hud jämfört med hyaluronsyra som appliceras utanpå huden fungerar faktiskt inte på exakt samma sätt. Visst, båda deras funktion är ju att återfukta primärt, men när den appliceras utanpå så är den faktiskt inte lika effektiv och har många nackdelar till sig. Men tillbaka till det faktum att hyaluronsyra binder fukt, det vill säga att den drar till sig fukt och håller fukten kvar i huden, så kan den då också faktiskt plumpa huden. Det här är varför vissa hudvårdsmärken också kallar den för att vara hudföryngrande, eftersom när den plumpar huden så slätar den också ut vissa rynkor. Men vet ni vad? Det här är faktiskt bara temporärt. Så fort som du tvättar bort hyaluronsyran eller när den avdunstar så kommer din hud att vara lika rynkig och lika hängig som innan. En till sak som kanske många av er redan vet är att det är just hyaluronsyra som används i fillers. Det vill säga när man ska plumpa upp läpparna eller käklinjen, käkbenen eller diverse. Och det är ju just för att hyaluronsyra har den här utfyllande och plumpande effekten. Sen finns det också behandlingar som profilo, där man nämligen injicerar hyaluronsyra i nålar djupare ner i huden. Och precis som i fillers där så ger ju det här en lite mer hållbar effekt. Plus att det här problemet med om den kan penetrera eller inte när man applicerar den utanpå inte riktigt krävs eftersom man jobbar med nålar. En sista funktion med hyaluronsyra är att den kan hjälpa till att slussa ner andra produkter och ingredienser lättare. Detta gör den genom att hyaluronsyran håller översta hudlagret återfuktat. Och då tar sig de här andra ingredienserna sig ner mycket enklare. Man kan tänka sig lite som med en disktrasa. När den är fuktad så kommer ju den ha lättare för att suga upp mer, eller hur? Lite samma sak med huden. Är den återfuktad kommer andra ingredienser sjunka in lättare också. Detta är också varför jag tycker att hyaluronsyra i sig, om du hittar den ensam i en formulering, inte är lika effektiv gentemot om du skulle hitta den i en formulering med massa andra ingredienser. Låt oss nu istället börja prata om nackdelarna med hyaluronsyra, och först och främst såklart är ju att den inte kan penetrera huden. Våran hud består nämligen av flera olika små, små byggstenar som tillsammans bildar dina olika hudlager. Men för att en produkt eller en ingrediens ska kunna penetrera huden måste den kunna sjunka in emellan de här byggstenarna.
Och för att kunna sjunka in genom de här byggstenarna behöver den såklart vara liten nog. Och den regel man då brukar gå efter är att den måste vara 500 dalton eller mindre i molekylstorlek. Hyaluronsyra däremot har en molekylstorlek mellan 200 000 till 8 miljoner dalton. Tror ni att den kommer kunna passera? Nej, självklart inte. Och det här är just en av de största problemen med just hudvårdsindustrin och många hudvårdsmärken. Att de tar en ingrediens, nästan vilken som helst egentligen, och får den att framstå som fantastisk och underbar och helt banbrytande utan att faktiskt genomföra några studier på den här ingrediensen, hur den fungerar i praktiken, vad den faktiskt gör när den appliceras topikalt på våran hud. Utan istället läggs all fokus på marknadsföring och att sälja så mycket som möjligt. Och jag själv tycker att det borde krävas mer reglering på vad ett märke, hudvårdsmärke, faktiskt får hävda att deras produkt kan göra. Det är extremt mycket fulspel. För ja, hyaluronsyra kan plumpa och mjuka upp lite av dina fina linjer och rynkor, men det här är ju fullkomligt temporärt. För hyaluronsyra har inga långsiktiga effekter på huden alls. Så hur mycket plumpande och hudföryngrande är den faktiskt egentligen? Inget alls. Detta för oss då över till lågmolekylär hyaluronsyra. För när det här började uppdagas, när konsumenter utifrån oberoende studier och forskning som faktiskt bevisade att den inte kan penetrera huden började ifrågasätta de här hudvårdsmärkena, så sa de okej, vi måste göra den här molekylen mindre. Så det de gjorde var att de hackade upp molekylen i små bitar för att få den att ändå kunna penetrera. För det var just det man gjorde. Och nu när jag pratar om hyaluronsyra så hittar du det i innehållsförteckningen som hyaluronic acid. När jag istället pratar om lågmolekylär så hittar du den istället som sodium hyaluronate, vilket är den absolut vanligaste. Sen finns det faktiskt också hydrolyzed hyaluronic acid. Sen kan vissa företag också såklart skriva ut att den här innehåller lågmolekylär eller högmolekylär hyaluronsyra, men det är verkligen inte en regel eller standard. De behöver inte göra det. Så man får kika lite grann på innehållsförteckningen. Men okej, vad är molekylstorleken på de här då? När det kommer till den lågmolekylära så är den fortfarande kring 200 000 till 500 000 dalton. Så de är fortfarande alldeles för stora för att någonsin kunna ta sig förbi epidermis, vilket är vårt yttersta hudlager. Och ännu ett problem med de här, och varför hyaluronsyra kan göra det som den kan, det vill säga att den kan hålla 1000 gånger sin egna vikt i vatten, är just för att den är en sån stor molekyl. Så när man gör den mindre så minskar man också dens effekt, dens fuktbevarande effekt. För den kommer alltså ha ännu svårare att binda fukt. Lågmolekylära hyaluronsyra tycker jag själv därför är väldigt onödiga. Det brukar vara ett sätt för hudvårdsmärket att verkligen tvinga in hyaluronsyra i sin formulering istället för att lägga fokus på att använda andra fuktbindande ingredienser. För ja, det finns. Till exempel glycerin. För glycerin har en mycket mindre molekyl och har på så sätt inga problem med att penetrera huden och kan därför också binda fukt mycket djupare ner i huden också. Så jag förstår verkligen inte varför många företag fortsätter att envisas med att strula med och dras med hyaluronsyra när de egentligen bara kan få fokusera på något annat som glycerin. Men det är ju just för att hyaluronsyra är mycket trendigare. Den säljer mycket, mycket bättre. Medan glycerin redan finns i majoriteten av hudvårdsformuleringar. Just för att den är så enkel och billig att få tag i. Så det blir heller inte så häftigt att flasha runt med den för att få sina kunders uppmärksamhet. För det är tyvärr det som de flesta företag fokuserar på. Sista problemet som vi ska gå igenom, eller nackdelen, är att hyaluronsyra potentiellt kan torka ut huden.
För om ni kommer ihåg, hyaluronsyra kan ju då dra till sig fukt från runt omkring sig. Och eftersom den sitter endast i översta hudlagret skulle den då potentiellt kunna ta fukt ifrån dina djupare hudlager. Därför är det nämligen jätteviktigt med hyaluronsyra att du alltid måste lägga en kräm efteråt. För annars kommer hyaluronsyran dra till sig fukt från dina djupare hudlager och ta med sig den ut när den sen avdunstar. För det är just därför man använder en ansiktskräm, för att se till att bevara fukten så att den inte avdunstar. Det är själva funktionen med en ansiktskräm. Det här är även extra viktigt för oss som bor i ett mer torrare och kallare klimat, eftersom våran luft är extra fuktfattig. Så fukten i våran hud kommer att avdunsta snabbare och enklare gentemot om du skulle bo i ett lite mer tropiskare klimat. Samma sak är varför det är bättre att ha ett fuktgivande ansiktsvatten eller serum innan du applicerar din hyaluronsyra. För då kommer den ha någonting att binda sig i. Då kommer det finnas någon fukt för den att hålla sig fast i. Annars kommer du inte riktigt få så stor effekt. Men vanligtvis innehåller alla hyaluronsyra serum redan 90% vatten. Det är just för att hyaluronsyra inte går att formulera med mer än 2%. Så resten av formuleringen är alltid vatten oftast. Så på det sättet är det alltså inte något jättestort problem, utan det är mycket, mycket viktigare att du ser till att sluta tätt med en kräm istället. Lägg fokus på det. För ja, det finns faktiskt studier på det här där hyaluronsyra faktiskt kunnat öka transepidermisk vattenförlust i torrare och kallare klimat. Det vill säga förenklat att den ökar fukten du tappar ut i luften. Det vill säga att du blir torrare. Med det sagt så är min personliga åsikt att hyaluronsyra är en extremt överskattad ingrediens som egentligen har fått hype och uppmärksamhet nästan helt i onödan. Just eftersom den varken kan penetrera huden, den kan heller inte ge några långsiktiga effekter alls för huden, samt att den till och med kan torka ut huden i vissa fall, vilket är just motsatsen till vad den ska vara till för. Men det var allt för idag. Kommentera jättegärna nedanför om du hade koll på några av de här för- och nackdelarna med hyaluronsyra. Har du även tagit dig så här långt i videon, kommentera den här emojin nedanför så att jag vet det. Men jag vill tacka dig för att du har tittat. Tills vi ses nästa gång, ta hand om dig och ta hand om din hud. Hejdå!